Jag är ju här. Jag är ju här. Hej, älskling. Nej, tog den före mig. Hej, välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag är det lördag. Det är kanske sommarens varmaste dag. Det är typ 27 grader. Strålande sol och superblå himmel. Idag så... Jag kom precis till stallet förresten. Så att jag har vanliga kläder på mig. Men idag tänkte jag att jag skulle ta och olja min sadel och ett av mina träns, så som Johanna Lastnack har rekommenderat. Så att jag har köpt paraffinolja. Och så ska jag ta mitt träns som jag har från Lippo. Ni vet, det är lite mörkare tränset. Kan visa det sen. För tydligen så blir ju glädet lite mörkare. Och mitt fina träns som jag har som... Det är lite ljusare, så jag tror att jag kanske vill behålla den färgen. Så jag får se om jag gör det på den. Men jag tänkte att jag ska olja min sadel också. Den behöver nog ha lite kärlek. Den har blivit ganska sliten. Jag har haft den väldigt länge. Och jag tänker att lite olja kan aldrig skada. Nu står jag här med Elise här. Kallo i boxen. Sen har vi en liten köttlandsponus som står här. Och ja, så jag tänkte att jag skulle köra igång. Var ni kärleksfulla då? Hej. Hej. Så jag tänkte köra igång. Och sen, nu lyckas jag ju liksom... jag lyckas ju matcha in varenda gång det är så varmt väder. Det var ju likadant i förra videon. Så blir det att jag inte riktigt kan rida ordentligt. Men ja. Det får vara så. Det lär väl bli kallt snart igen. Ja, du håller på. Du tänker väl lite äta upp hela mig, va? Ja, men vi ska köra igång. Jag tänker att jag ska... Jo, just det. Man ska ju typ lägga träns och sånt där i... Eller lädret i olja i några timmar. Så jag tänker att jag får börja göra det så att jag hinner ta upp grejerna innan jag åker härifrån sen. Så vi kör igång helt enkelt. Så, nu har jag preppat här. Tänkte jag kan bara visa färgen på tränset så länge först. Så man kan se före och efter, för det är jag väldigt intresserad av. Ser kanske inte så bra kameran, men det är väl i alla fall väldigt mörkt brunt. Jag kan tänka mig att det kommer typ se ut som att det är svart sen. Men det kommer säkert inte vara så stor skillnad på just det här tränset i och med att det är så mörkt. Men jag har plockat av alla delarna i alla fall. Och sadeln då, jag kan göra en före och efter på den sen i och för sig. Och sen har jag gjort rent tyglarna, för jag ska stoppa ner det här. Här ser man ju att det är så extremt sprucket, så det är inte säkert att det här kommer bli bra. Jag testar i alla fall, tänker jag. Och så har jag en liten burk här som ska hälla i all olja, så vi börjar med det. Och här i ligger nu mitt ena träns och lite, ja, någon tygel. Får vi se om det blir bättre. Jag har knappt legat en timme, så hon ska ju ligga här ett tag. Tråkigt att vänta. You are a symbol of something no one
myself just like I do. Maybe. Yeah. Ja, du vill bara uppmärksamhet hela tiden. Du bara skäller i mina stories så att de tror att du är knäpp. Du är inte knäpp. Du är inte knäpp. Du är bara väldigt sugen på att få klappar. Ja! Knäppis! Knäppis! Da. Ja, ja, ja. Nu går jag, Nicky. Nu får du leka själv. Jag tänkte att jag skulle visa lite uppdatering här på sadeln. Jag tog 2 stycken lager. Och alltså den blev faktiskt rätt fräsch. Men jag funderar på om jag ska ta ett lager till. Jag vet inte. Man ska ju tydligen ta, Johanna Lassnack tar ju tydligen så här 4. Så jag kanske ska ta några till. Jag kan inte skada i alla fall när den är så torr, min sadel. Ja, vi kör nog ett till kanske. Så, nu har jag tagit upp mitt träns och tyglarna. De fick ligga i 2 timmar, så jag tror att det kanske var lite på gränsen till för lite. Men jag har så dåligt tålamod så jag orkar inte vänta. Men färgen är ändå helt okej. Det blev inte så mycket. Alltså det blev inte så stor skillnad då, tycker jag inte. Och sen är det ju. Det blev väldigt blankt och fint. Och speciellt såna här remmar som var ganska så hårda innan. Och även snokremmen har ju blivit väldigt lelös. Så det gillar jag. Men jag tror nog att om jag gör det igen så ska jag göra det lite längre. Men om man inte vill ha för mörkt då så kanske 2 timmar räcker. Tänker jag. Tyvärr blev ju inte tyglarna så det gick ju typ inte riktigt att rädda dem. Men de är ju, ja ni ser ju, de är ju typ helt sönder. Så att de skulle nog behövt ligga kanske 4-5 timmar. Så de här ska jag nog göra om. Nice. Hej Kallio. Hej. Oj, Peter är din natta. Hej. Ska du rida? Ja. Hej, nu är det några dagar senare än när vi senast sågs. Jag sitter just nu i bilen utanför granngården. Ska in och köpa lite spån. Jag har varit och hämtat ett stort paket från Wellaware. Och sen ska vi åka vidare till stallet. Jag ska ta och rida lite idag. Jag tänkte jag skulle visa er lite uppdatering några dagar senare hur tränset såg ut efter det här oljet det. Så att ja, vi kör väl igång helt enkelt. Yes, det gör vi. Vi ses snart. Hej på dig. Hej på dig. Men det var inga fler där ute. Det var bara jag som kom. Hej. Ja, du är söd. Ja. Va? Hej. Kom här på sen. Kom här borsan. Och Nicky. Ja, hej. Så där, vi är i stallet nu. Jag tänkte jag skulle visa er hur tränset ser ut efter att jag oljade det som jag sa förut. Och det jag kan säga är att det blev inte jättestor skillnad på färgen, vilket var ganska tur, för att nu var ju det väldigt mörkt från början. Men jag tycker fortfarande att det är liksom mörkbrunt, så jag tycker inte att färgen har blivit så stor skillnad. Däremot så har ju det blivit väldigt mycket mjukare. Nu hade jag ju det i 2 timmar, lite drygt. Och jag tror att det räcker, jag vill nog inte ha det mjukare än vad det är, för att det blev ju liksom mycket mer. Ja, till exempel nackstycket här är ju mycket
ja, vad ska man säga, det har ju mindre stadga liksom. Och det är ju självklart det som är meningen, att det ska sitta bra på hästen. Men hade jag haft det 5 timmar så tror jag att det här blir för mycket och det hade jag inte velat ha. Men jag känner ändå att jag skulle våga att göra det på mitt tävlingsträn som är lite ljusare. Det känns ändå som att det är, ja, 2 timmar gör nog inte jättemycket på färgen. Sadeln fick ju också olja, så jag tog ju 3 lager på den. Tycker inte att färgen blev så himla mycket mörkare på den, om den ens blev det. Och däremot så tycker jag att den ser väldigt fräsch ut nu, så att jag är ändå glad att jag gjorde det. Och den var ganska torr, sadeln, så att jag tror att den verkligen behövde lite extra olja. Så ja, 2 timmar körde jag. Som sagt, tre lager på sadeln. Och sen la jag i hela tränset i en bunke med typ ish 2 liter olja. Och det blev ändå en drygt en 1/2 liter över som jag har sparat. Och hällt i tillbaka flaskan. Så att ja, det var ju ändå nice tycker jag. Nu ska jag faktiskt åka och rida. Vädret har varit helt sjukt ostabilt idag. Så det har åskat, det har blivit sol, det har regnat. Och nu är det så här, vädret kan typ inte bestämma sig. Så nu tänker jag att jag åker i alla fall. Så rider jag inomhus. Så blir det nice. Ja, jag tänker nog att jag typ avslutar vloggen här. Och så kanske ni får se lite fler klipp från, nu när jag ska åka iväg då. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här, så får vi se hur mycket till det blir. Så ses vi helt enkelt snart i nästa video. Och om ni gillar den här sortens video, ge en jättegärna like och prenumerera gärna på min kanal, så blir jag glad. Hejdå! Hej!